24-62 eller 51-39 i MT2B Sivux. Okay. Potenslagarna skulle vi använda för att visa den tredje lagen, den här tredje lagen. Men det är många potenslagar, så ska vi titta. Det handlar om exponent, så jag skulle kunna säga så här. A upphöjt till x upphöjt till y är lika med A upphöjt till x multiplicerat med y. Jag tror det är den lagen som vi kan använda här. Ska vi se om det går. Till exempel, vi har log av A är lika med nej, vänta. Vi kan börja från början. A är lika med 10 upphöjt till log av A. Det kan vi. Det vill säga om jag A upphöjt till y är samma sak att säga 10 upphöjt till log av A upphöjt till vad heter den då? Upphöjt till y så att A upphöjt till y är lika med 10 upphöjt till log av A multiplicerar med y enligt den här potenslagen då. Så A upphöjt till y är samma sak som 10 upphöjt till y log av A. Det vill säga, om jag tar log nu då till båda led nu då. Log av A upphöjt till y är lika med log, inte log, förlåt. Log av A upphöjt till y är lika med log av 10 upphöjt till y multiplicerar med log av A. Så att enligt definitionen så har vi log av A upphöjt till y. Jag fattar inte vad som har hänt med min penna. Log, då log av 10, de tar varandra. Enligt definitionen så har vi y multiplicerar med log av A. Vilket skulle bevisas.